Vamos ver em madeira. Hjärtligt välkomna ska ni vara denna den 13/12/2012. Jag var inte här den 29 november. Jag saknade er. Saknade ni mig? Saknade ni mig? Jag vill bara säga det att gå aldrig och ta en influensaspruta. Det var det jag fick nämligen. Den kom smygande ungefär en och en halv, två veckor efter att jag tagit det. Och så utslagen som jag var i 14 dagar har aldrig varit. Vad hemskt, fruktansvärt. Men nu är jag pigg. Pigg som en dödskrika. Och det är kul att se er här. Ni är världens bästa jazzpublik. Det är det. Så är det. Ja, Gustav Lundgren gick väl inte av för handbollar? Vilken gitarrist? Visst ni, han bor i Madrid. Han flög hit för att spela på Solbergs jazzklubb. Sen flög han tillbaka 6 morgonen efter. Bara det är värt en applåd, Gustav Lundgren. Han kille, han skickade ett mejl när han kom ner och tackade för en fantastisk kväll och hoppades att komma tillbaka med sin egen Manouche-trio som han har. Så jag önskar dig god jul och gott nytt år från Sundbergs jazzklubb som vi hörs längre fram. Det var det. Ikväll så avslutar vi med en hejdundrande svingafton med bland annat Annika Risberg. Det är fantastiskt. Apropå det, i lördags, förra lördagen, så hade vi allianskonsert den 7:e i ordningen uppe i Sundbergs kyrka. Det var bara det att de hade tyckt fel datum i församlingsbladet. Det stod den 9:e. Men det var i alla fall ungefär 60 pers och vi hade Jan Allan på trumpet, Sveriges mest trumpetare. Och så var det Jan Bernier på bas, så Uno på gitarr och jag på trummor. Och Annika, givetvis, som har varit med alla år. Jättetrevligt. Hörni, sen inför våren så startar vi upp i januari med Anneli Evaldsson. Och då har vi med den nya bandmedlemmen. En gammal ungdomskompis till mig, fantastisk terrorist. Per Norlén, han sitter där tillsammans med sin fru. Han är inte med ikväll, han kommer i januari. Anneli hade ju ett skivsläpp här i höstas på Fersing. Med sin senaste platta som hon har gjort tillsammans med Peter Asplund, trumpetaren. Hon ringde och ville komma till Sundbergs jazzklubb. Jaha, varför då? Det har så underbart publik. Så är det. Sen i februari, då har vi Swing Magnifik. Och de blir här just Stefan Grappelli och Django Reinhardt musik. Men inte så där renlärligt, utan de har en sångerska med också och en fantastisk engelsk violinist som är med. Det får ni inte heller missa. Sen i mars, då har vi Karin Lundin. Underbar, jag sångerska. Och då är det huskompet med Per bland annat. Och så avslutar vi i april med trumslagaren Jesper Kvibergs Love Song Quartet, som är en hyllning till de svenska jazzpoeterna. Bore Ramel, Neymar Khada är med där. En fantastisk grupp. Så att det här vårprogrammet, det går inte av för hackor. Det har kostat pris, men det är det värt. Så är det. Hörrni, ikväll så har vi till slotteri som vanligt och det är en hel del julmusik givetvis på skivan. Den här, Gunhild Carling, ni vet vem hon är va? Och som bland annat spelar på 2 trumpeter samtidigt och står på händer och cirkus. Hon är tonissa dessutom. Jul där hemma, en härlig blandning klassiska julsånger som hon lirar. Kjell Öhman känner vi till. Han har varit här flera gånger. Bland annat tillsammans med Claes Jansson. Och här har han sin Christmas-skiva. Och det är hans trio med och här med bland annat med Meta Ros och Claes Jansson och sen är Jocke Ekberg och Hasse Backenroth som jag tycker är Sveriges bästa trio. Christmas. The Rat Pack. Vilka var det? Och ja, precis. Och Peter Lawford. En till också. Lawford.
Sammy Davis, ja. Och här har vi dem. Christmas with the Rat Pack. Frank Sinatra, Dean Martin, Sammy Davis Jr. Ja, här finns allting med. Let it snow, let it snow, let it snow. Men den kan ju stryka för mycket. Vi ska inte ha det så mycket. Ja, en kanonplatta. Apropå kanon. Den här, den måste man ha. Det är absolut måste. Pratar man basic så pratar man om tonplattan. Och hur den här kom. En fantastisk skiva. Jag satt och snackade med Sonny P, trumslagaren, på Stampen och bland annat. Och det här är den basic-skiva som har sålts mest över hela världen. Det är Neil Heftigar. Ni känner igen The Kid from the Red Bank. Som var en signaturlåt till Tekniskt magasin. Och det var den där kugghjulen som är faktiskt en. Den är med. Det här är också en klassiker. Det måste man ha om man älskar jazz. Birth of the Cool. Cool jazzens. Alltså inte cool så att man lugnar och sådär. Utan den lugna fina jazzens debutskiva. Det är ett storband med Miles Davis, medspelare från 1947. Med Move, Giroux, Moon Dreams, det är rocker och så vidare. Det är bara en jazzklassiker. Fantastisk platta. Pianisten Janne Lundgren satt jag och snackade en hel del och pratade bland annat om Oscar Peterson. Det är liksom ofrånkomligt. Och så sa han det, den bästa platta som han hade, enligt hans mening, Oscar har gjort, är den här. We Get Requests. Och jag vill egentligen hålla med. Jag har den själv. Jag har nästan lyssnat sönder den. Både på vinyl och på CD. Det är med den här klassiska sättningen. Oscar Peterson på piano. Ray Brown bass. Och Ed Thigpen på trummor. Corcovado, The Days of Wine and Roses. My One and Only Love People. Och så vidare. Också en sån här klassisk platta. Det roliga är med Daniel, som har Hot Records på Låsna vägen, att han tar in precis det jag ber om till fantastiska priser. Det här är en platta som jag bland annat blivit tipsad utav Per om. Och det är med sångerskan Nancy Wilson, som inte hör så mycket nu, men på 60-talet så har hon ju stört in den. Och när Monica Zetterlund var i New York så bodde hon stundtals hos Nancy. Och det här är en platta tillsammans med Cannibal Adderleys kvintett. Också en sån här klassiker som man bara måste ha. Eller hur, Per? Ja. Ja, bra. Arlano. Radiobandet. Guldkorn. Stand by. Bara klassiker. Bara, ja. En fantastisk platta. Och som bonus. Så skickade Daniel med den här plattan med Duke Ellington, Hall of Fame, en jädra massa låtar, Prelude to a Kiss bland annat. Så som vanligt så får vi se att ni köper lotter och tömmer de här fyra lotteriringarna. Men nu till kvällen. Och de musiker vi stelslar ikväll, det är Lasse Eriksson på klarinett. En av Sveriges absolut bästa svingklarinettister. Har lirat nu flesta av de bästa. Vi har på vibrafon min kära bror, han är kusinen. Vi är bröder, vi lever i symbios med jazzen. Arne Farrell! Och på gitarr, min gamla buddy, Uno Kalle! Och på kontrabass, Jassens Jascha Heifetz. Hasse Larsson!
samma gäng som vanligt. Det är riktigt. Ja, hörni, Outdoor Records, så tar vi en låt som jag föreslog istället för Just Friends. För att jag är allergiker. Jag vill säga att jag har hört för mycket utan Just Friends. Jag får utslå då. Så vi börjar med en Ove Lindh-låt. Eller hur? Ja, Ove Lindh-låt. Swing i F. Ingen Lucia.
är så lik, om inte du ser mig själv är här, Sveriges mest bildsjungna sångbara Lucia. I afton, min namn, Annika Risberg! Civil when here
for night clubbing sausage. Oh, give me the free and easy waltz, that is the uneasy end. Go tell the band if they want a hand, the waltz must be strong. Hey.
sitta vackert för nu ska orkestern spela någonting. Eller också blir det väldigt vackert. Vad ska ni spela? Det vet de inte. Det här ovädret, det har ju gjort att vi har kommit in hit på lite olika tider, så vi har inte hunnit repetera. Men vi gör som Dompa brukar säga, vi torrrepar. Får vi se vad de ska spela då. Jag springer med en pärm här. Ni kanske undrar vad det står i den pärmen. Jo, det står så här, Ekerö Royal Jazz på den. Och det är så här att den är, ja, det är ju en väl fungerande orkester ute på Ekerö, där bland annat Lasse Eriksson spelar klarinett. Och den här låten vi ska spela heter Bad Road. Och jag vet inte vem som har egentligen skrivit den, men den finns med på en EP med Almsted Lindsextetten. Rätt gissa, det är Lind. Dålig mening, men på radion presenterar så att Bad Road, som betyder rätt väg. Det är inte så. Bad Road är dålig väg. Jag kan väl tala om att den där chasen har kommit till från Ove Linds penna då de var ute på turnén. Och det var ingen vidare vägar på den tiden, så jag skulle tro att det är därifrån titeln kommer. Jag kan ju tillägga då att det betyder att vi, om jag ska göra reklam för mitt gamla band som firar 40 år i år, Ekerö Royal Jazz, så är det alltså halva det bandet som står här nu framför er. Arne Farrell, och sen har vi då Uno och jag.
Nu blir det lite Charlie Chaplin. Smile. Den har jag med varje gång. Cesar. Det är bara du och, nu är det bara Uno och jag till att börja. Jag förstår. Ja. Uno och jag, ni andra ler. Titta beundrande på oss. Däremot en snubbe som heter Tage Severin. Fråga. Visst. Grejen var att jag hade enormt mycket hår på den tiden. En sån här jättekalufs. Och den var då kammad på något sätt som denna Tage Severin. Vi träffades väl aldrig riktigt då. Ja. Men Per Bone, han hade väl inte så jäkla mycket hår på skolan. Han
var mörk, ja just det, han var mörk på den tiden. Det var alltså två läger i klassens, bland klassens tjejer som var iförda sådana här Brigitte Bardot-klänningar som stod rätt prickiga. En del var blå, en del var röd. Men sen var det de som höll på Elvis. Det var en. Ja, vilka höll på Elvis upp i handen? Elvis. Oj. Tommy Steele då? Ja, ni ser, det är ungefär 50-50. Jag vet inte vem, Elvis var ju inte lik, eller Tage Severin var inte lik Elvis, så jag låg nog mer än Tommy Steele-hållet. Ja, det funkar, jag var så blyg på den tiden, det kunde ju bli så bra allting, men det blev väl så. Ja. Nej, Thomas, det var Dixie. Ja. Det var Dixie. Ja. Nu kommer vi från ämnet, tycker jag. Ja. Tage Severin, var det inte han som spelade in någon film? Nej, någon film med Ingeborg Nyberg? Va? Ja. Men... han är död för det. Ja, just det. De gör mig. Jag har inte varit med i någon film. Jo, jag har. Nej, jag har varit med och sjungit i Sopor. Det är också en jävla film. Va? Tage Danielsson, Sopor. Jag var med precis i början där, så det står skådespelerska på min CV. Om jag hade någon. Nej, hörni. Back to reality. Back to reality. Ja, det var kul det då. Ja. Tage Severin. Nu ska vi ha en liten bossa nova som heter Meditation. Vill du ha en? Det slog mig Cause of You, det var inte, men spela inte den. Yeah, it does.
Nu är det. Nu är det. Men här gjorde vi, jag tror vi gjorde den förra året kanske. Nej. Ja. Rudolf med röda mulen. Det finns en liten vers på den som låter ungefär så här. Du minns rödluvan vargen, prinsessan på ärten, Snövit, John Blund och så Askungen. Nu kom jag av mig. Du minns rödluvan vargen, prinsessan på ärten, Snövit, John Blund och så Askungen, tomten. Men jultomtens ren, ja, kanske är ett nytt fenomen. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig ren som blivit kall om mulen. Därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra, se han var sitt i ljus på, att han blev det och detta är en sak man kan förstå. Ja, det är det.
enkelhet ska orkestern nu framföra på The Sunny Side of the Street. Thank you.
ser trevlig ut, säger kapellmästaren. Nej. Nu är det så här, ni fick höra lite av Hasse Larsson alldeles nyss. Och nu ska... Nu får Uno maka på sig lite. Nej då. Så. Men Hasse och jag börjar lite. Can't get my fill. Hey, Frank Sinatra.
Ge er en stor arm. Ekelös värsta och bästa svinklarinettist. Är ni? Kära kusin, Arne. Vilken vacker kissen är. Vibration. Man får så bra vibrationer. Det är vibrationer med det här. Och så om ni tänkte vad säger. Tack ska ni ha. Nu är det paus. En lång sådan. Köp lottor. Fyra stycken tjejer går omkring och säljer. Ska tumma ringarna. Måste ta för er upp i baren nu. Det är jättelåga priser. Julklappspriser. Ölvin, porr, ostkricka. Så syns vi om ett tag. Tycker du? Ska du? Dricka lite.